Hanna Öberg, välkommen till Idrottsgalan. Tack så mycket. Ja, hur känns det här då? Det är jättekul. Jag har verkligen sett fram emot att få komma hit och vara med på galan. Man ska ju hylla en massa duktiga idrottare kväll ju. Och du själv har gjort en fantastisk prestation ju. Du vann ju OS i skidskytte. Berätta om det. Det var verkligen häftigt. Vi kom till OS, hade kanske inte så stora förväntningar egentligen, men var i väldigt bra form och kunde verkligen göra bra tävlingar. Och det kunde jag kröna med ett perfekt lopp på distansen där jag kunde ta hem guldmedaljen. Vad kände du innan du gick ut från loppet då? Vad kände du då? Jag var superfokuserad och jag ville verkligen göra ett perfekt lopp. Jag hade gjort bra lopp innan, men de hade inte varit helt perfekta. Och jag visste att har jag tagit ut det där lilla sista, då kan det räcka riktigt långt. Och nu nästa gång du tävlar, ska du ha lite press på dig nu? Jag har väl lite mer ögon på mig ändå, måste man väl ändå säga. Men jag tycker att det har gått bra än så länge. Och det är ju någonting som jag vet hör till när man vill vara och kommer att vara en idrottare på högsta nivå. Så är det någonting som alltid kommer finnas där. Så det är ju bara att vänja sig med. Om vi nu ska hylla andra duktiga idrottare då, vem har du följt under gångna året om vi kollar på lite idrottsprestationer? Självklart såg jag EM i friidrott och Armand Duplantis och hans jättehöga hopp där. Sen har jag självklart följt de andra skidåkarna väldigt nära och en sån som Sara Sjöström har gjort väldigt många fantastiska prestationer också. Då tackar så mycket för en trevlig kväll. Tack!